God dag til og velkommen til en utgave av FSF Arsenal. Som du sørger, så har vi jo fornemme av vidkjente, så er snart videre fornemme innen Tofter. Det skal man ikke tro, jeg smart. Nei, nei, det blir. Men kan jeg kjøpe en kjøpengar? Ja, man kjøpengar, det er sånn svein. Videre fornemme av vidkjente, og i røynt ved er det en enn som ufjeppar vi prater vi, men daglig starvast Jens Marsen og Tofton. Og Jens Marsen, vi kan begynne ved høy, vi kjenner det jo som landstidsmama, Jokken Øtlaarne, Storast og Inja Førsk og Fåbolte. Du har jo lagt flere hundre disse, må man si, og hva er det sånn? Hva har du å minnes etter å ha sånn? Hva er det givet der? Hvor er det her i din dagligdag? Og hva er det sånn? Ja, jeg har alltid givet faktisk alt. Det er nekka vi anlitt og hver kan man prestera og alt annet. Og det har vi så prøvd, hvordan vi er i til Vindeløy og annet, og bruker det her. Han vet han status og det som folk forventer av meg, hvor jeg river til det vennlige. Så at for meg da, øyne jeg å si, bortsett fra den opplevelsen som øyne øyne ringer å slippe, og idrotten er faktisk nesten mulig å slippe. Jo, hvis jeg etter bare blir ring og le og grumsutter og alt sånt, så skal jeg holde meg lengt vekk fra fotballet nå. Men jeg må få daglig dosis, så er det bedre. Og tekst og nega vi fotboll det skalt om handskanner er lagt til hyllan för några år sedan. Ja, är det synd nu vara vi Anders Kank och Tryggva vi är fulla här och så har vi ju 16 drönchnar och play how it here vi morgonvändning och så att ta vinnan alltså till att jag återför det bästa tror jag med det kanske Arnar bestod ju. Här har vi så vill vi utlärn. Det har kunnat. Så att det är purast där. Det var ett attraktivt är att man inte kan gå grund och medel till man är pura väck från det. Det är så att man kan gänga på grund om man inte heter och lyckas näck vid grund om man inte får knocka ut. Så säger man därför. Annars oj är av näck kon inte metal det helt, vad ska man säga, stora liar, men starten är väl öjlig så att han montar där finns ju rättliga gå urslut och till rättliga näck är ju tillfär. Alltså det vill säga till ungdomar och Runovicne. Är det en bevisst atlan man över i NSU? Ja, det är bäge ekonomiskt att man har kanske satsat några år och kanske TV-GV minus och det vill säga att det kanske inte är lunch utan till stora urslutna. Så det är lösen drabbar av, men själva det här är att man bara satsar på det bästa livet och glömmer det att tanera. Det är det som är vanten alla stämmer. Men det är man så utkörs. Då kan man spela en bojlige som klarar sig egentligen väl. Ösner nu, kvar pengarpunkten inte är den allra största. Så är det här som det hela snurrar med lötene, Jens Marsson, till FO-deltiden 8. omförskala Bakkastadje och därför är det här långt frutjakvöld klockan 19, tar det vuxen kurs teken mot det just ännu så i, och vi kan bara täcka att han dissen först. I Sarsbudgeret, du har ju varit här i Eisne och du var själv hur så tar först er bara spela här, du vet inte om det först ringde att spela 4G och i tag, men det är en svär utmaning att man känner så i. Tack. Særlig at jeg ser det her, jeg vil jo bjøre hans døsten her, tror jeg, at det er nækket vi til at til mentaliteten kjører godt månn, og ikke for å tenke nækket fra Lovshingen heldur, men til nækket til at du skal være klar fysisk og være vi på at her, og så gleder jeg deg til at vi knallhærst og døylig, at jeg er klubb først, jeg bor ikke, du tar blod av lukket av klubb, så det er akkurat samme å begynne på denne veien, og hvis man er vi på at her, så klarer man velstand og møte, men tekar man tär som nu så härlig och bla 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 och allt det. Jag såg hur man öla lutla som sönder för jag får en kaviss. Så är glömdest. Tärje. Have to ja nu vet jag kvar med att jag ska ju för jag ska ju till bankers inte här är för en så ju där. Visst du ska sätta tölla distin och kommer vänta vinnare ganska. Jag vet. Rokning skjuttu, jeg har hukt veget Vutsingi og NSOI og ta vuss at Vutsingi er kanskje en lydel favoritter i sånn, du tar det kompaktere, men tar her hatt problem med at jeg gjørs det. Og langer disse ganger, tar ikke for så, så rokner vi at den kontramaskinen til NSOI kan bli rettelig farlig i Østen. Men jeg rokner helst vi tar å klare om til å komme frem om og klare halte alle. Så vi så disiplinerer at det helst vi er verremessige og et eller annet jag tar och klarar helt en ly som Vutsingi så är var det att så för ända jämnt så det var det ex så är det en annan dyster som kanske inte är så tar för att mäta om vi alla är revering för Toftamonon vi där har Tofton i vet att folk har jag har också som skrivit efter att gå till Otsen inte är så gå Beatrice teker mot det vi har mästaren HP som ett eller annat steg är det kommande igång.
Ja, det er det. Allikevel til Beatrus at det er kanskje ikke hampelig godt om man hykker et sidetallet. Ja. Selv om skulder kanskje ha vunnet mot skala, men som jeg forstår, altså, så skulder kanskje ha klaret han dyst. Så, men i hese forhånden, da skal alt genka øyelig godt hvis du skal klare å ha. Vi har bått så lite og så langt som der har vært torboer, tøker, frøa og han der. Heina man sted? Han sa heina. Så det øyelig kompakter og største robuster, altså. Så nei, jeg råkte meg at ha på første avgjøsner. Tveidel. Og så det en næstere oppgjert her, Skala, som teker imot UF, og til en distre som er sundag klokken 15. Tenk å lukke vi med seg alt der distre vi tar som det undantidje, Butchegren, som er sundag klokken 15 firebils, så kunne de jo få inn heimasynene til FSF, og kanna om oppdateringer her. Vi får inn Skala, Ester Armeren, til jo eisen i herre til å residere og arbeide nok sånn, ikke Skala akkurat, men i vi har vært hatt. Skala UF, et munt ikke et tveidel, men du har jo ikke gjort det en støv. Ja, jeg har hatt det nå UF mot Vosinje och ja man tar här är gott folk och allt annat men i vet till skala tar er euro nu har det funnit ju jävla bara om det som där skulle få ut vad det var att det wobblar sen du i hopp någon tar här var nog ska med till att få också dig och här att tar er öliga kontrastörst är er en två öliga shooter. Och tar börjar spekla när jag så vi är nu när man är i åttonde omfärd till alltså i första nästa omfärd så är det också för att var det jag anlag här på en eller annan matta till när vi följs att göra och men okej vi ser jag har haft så heter vi är ju kryss 2 men alltså var det kryss tror att för spännande så jam. Så det en faktisk en klassiker i Trondene, i Klagsvøk, KI tek mot på 6, KI som et eller annet sted begynner at stabilisere seg, og kanskje ut i rett endene enda, og på 6 som et eller annet sted, det er ferdig holdende, altså startholdene, hun er lengt at han fyrer det. Ja, på 6 er det til vårt i forrige, hvis du hever en hampelig smelan her opp, da finnes du 8 i Pura, da må man vite 100 svensk skulle starte, så tenker jeg til arbeidene som skal til. Det hjelper ofte han, men det er så til at tar ikke blitt skatter flere av tøymene. Og tar kommer det en sånn gang, så tar det rinje stekka. Men herfra, så har kajerne investeret øyelig fornuftet å gjøre. Tar har stabiliseret seg litt alvorlig, og sørst du hukte med møter NSOI, hver dag er øyelig åpner til ikke å fære sted vi trimmer stedet. Og særlig at han tar det som lukka dyste nyer til at kom fram om, og gjør det øyelig godt, og for rettelig og eldre, da må det ha nok slenge nøst. Og du skårer lengt i nyer. Ja, lengt i nyer, og det var ikke sånn at det var sannsynlig at det var nekkpresset der, eller nekkpresset. Så jeg råk vidt også at vi tok av gangene til å besøkse det, og tar seg så mye fornuftig ut til å gå. Så feilte jeg tre krysser i S4-en her, jeg har ikke sett satset, men råk vidt. Jag får nog inte att säga det. Vi har alltså alla typer. Och han ser det kattar på kamera. Och vi kunde repetera det. Kanske nästa vecka. Det har förtöjt och sådär. Men det var spännande. Så är det som är sin åttande omfärg är mellan Ebbeström och Ape. Han är sommar klockan 3 i Fyrbils. Ebbeström är ett annat steg att komma till Havnar. Färna omfärg. Täpa, alltså tror jag att vi är mildt sagt av Hölvajer. Det virker som om det er startsjubileger. Ja, det er også det at det er drømme om det gamle spillet vi tar med rævlig nekvående tekniske månene som det har hatt. Og det er det ikke det. Det er alle de kjøpt våre inn som ikke er det bølt størstkast. Det er øyelig fysisk velfyrig og kunne øyne hva du gjør med oss, altså, men det er ikke det spruttlande spillet som de kan skal lønnes etter. Så det er med lykke som identitetskrisen. Og det er også løsindrom, altså skal det være folklære fiskor. Så da finner det av at det tar ikke av tannhåpen som spruttler, så kan det være nekmer så dit det enda gjør løttene. Og så er det AP som taler som nekmessig skuffa vi har. Og synder ivraskant ut av det her, rotnerer folk det at det ikke er sånn som man kan bare si at det er. Og tar, her har vi nå flere år. Så jeg råkner vi til at det tar greva djupt i Bestreimerne og tar vinna klarsten av dysten til vår der. Ja, vi er litt som med outlays, som jeg synes. Det var flere meter til å være midtabellene og kanskje oppbedreisen i AB, og det var der så ikke mer. Det kom så stafest det. Nei, jeg tar totalt skuffet. Selv at jeg sørste meg jo
ju förnämna att det som man säger okej okay, jo hata nu ta vill ju att komma lite ju har helt och men så såg jag inte att vara pura floppa. Hade var så senast i åren vi var ju ändå 8:e omför här som sen Jens Mars Knutsen. Tack för det vi kunde repetera det snär till alltså frutja kvällte Wuchinger and the Soy clock on Lujan Sarpjer och så där på 8 sharp skala och IFK i B6 och IB Streamer app söndag den klockan 15 och till kund kunde ju alltid förna på Facebook sidan och fsf.fo kan man om eventuella brödningar vara. Jens Mars Knutsen, tack för det gasar stunder till Ockon och jag ska inte hålla dig på tippingen. Ja, fina så där. Tack. Tack.